Konstnären Annette Björk Svensson ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Hon är född 1956 i Falun men är numera verksam i Stockholm. Och detta är hennes första utställning på galleriet. Ja, det är det. Jättetrevligt att komma hit. Första gången i Karlstad också kanske? Ja, jag tror faktiskt. Ja, det är det nog. Jag har nog åkt förbi någon gång, men det är första gången som jag är här. Mm. Berätta om dina bilder här. Det ser ju väldigt färggranna och vackra bilder här. Ja, jag målar ju min vardag. Det här är ju, det är väldigt mycket vardagsbilder. Alltså det är ofta motiv från det jag ser varje dag. Så väldigt många motiv här är från där jag bor i Bromma. Eller på väg till stallet. Jättemånga bilder därifrån oftast. Men jag är väldigt intresserad av det är linjer, ljus, skuggor, kontraster, linjer. Alltså det är det som jag går igång på. Det har alltid varit de här vardagsmotiven eller vad man ska kalla det. I många år nu. Från början var jag surrealist. Men det var ganska på 80-talet. Sen så blev jag mer och mer realist. Fast det är ju inte så att det är exakt avbildat. Jag byter ofta det andra färger. Jag minimerar, tar bort. Kanske lägger till ibland. Så att det är inte exakt återgivet. Men det är de här vardagsbilderna som man kanske annars inte tänker på. Att de finns där. Men helt plötsligt så kan det vara så att det är ett speciellt ljus den dagen. Eller att det är en linje som jag inte har sett tidigare. Och då gör wow, det här måste jag måla. Så att det är väldigt mycket min vardag och små detaljer som gör att jag blir fångad av. Och mitt intresse blir fångat och skapar wow, en lust att måla. Och det är från dina hemtrakter så. Det tar inte slut på motiv? Nej, gud, det finns så mycket som helst att måla. Alltså det är det som är så festligt. Jag vet att jag åkte förbi till stallet som jag hade under några år. Så stod jag upp ute på Ekerö. Och det var en lada, en helt vanlig lada. Och jag har säkert åkt förbi den där 1000 gånger. En dag så var det speciellt ljus ute. Och jag bara, wow, den där måste jag måla. Och sen blev det faktiskt 3 målningar av samma lada. Och det var inget speciellt med det, men det var någonting med färgerna. Så att det finns hur mycket som helst att måla. Det är nästan för mycket att måla. Jag hinner inte. Och du jobbar med olja, du sa att du gillar inte akryl. Nej, alltså akrylen är väldigt kort. Alltså den tar stopp. Färgen torkar väldigt snabbt. Sen kan man blanda i medel och sånt, men det är en kort färg, den är stum. Oljan är väldigt följsam. Och sen gillar jag att måla lager på lager. Och då vill jag gärna ha genomsläppliga lager, alltså lasurer som jag målar på. Och det gör man inte så lätt med akryl. Eller det går, men det är en annan känsla. Så jag gillar olja jättemycket. Och nu är det vernissage imorgon fredag den 13 till och med. Hur känns det? Ja, men min dotter är född en fredag den 13. Så det är nog inget dåligt datum för mig. Mm. Nej. Vad säger publiken då när de kommer, när du har utställningar? Och så, vad får du för frågor och feedback? Ofta är det faktiskt igenkännande. Och det är väl det jag tycker är väldigt roligt. Det kan ju vara någon som säger, åh, det påminner mig precis när jag åker upp till farmor i Norrland och då säger en bredvid, nej, för mig är det när jag åkte ner till Skåne på vägen i Småland någonstans. Men det är just det här att de har upplevt det, att de kan fantisera om jag har varit där. För det är ju väldigt igenkännande faktor i mina bilder. Och det är kanske det jag vill, för att ofta så går vi förbi det här vanliga. Vi ser det inte en gång, för att du ser det varje dag, det är inget speciellt med det. Men om vi öppnar ögonen och bara stilla oss en liten stund så ser man det man inte brukar se. Så det finns mycket att upptäcka i vår vardag, tycker jag. Så det är mycket det. Och jag har många som har följt mig i många år. Och det är lite kul när de berättar om att jag vet, jag bodde i London under några år och där målade jag väldigt mycket tegelhus. Och sen hade jag utställning i Stockholm och så var det en kund, det här var många år sedan, som köpte en ganska stor målning. Och efter
väldigt många år, säkert 15 år, så får jag ett bild skickat där han har varit i London, gått till den adressen och fotat. Och på väggen hade han ett foto av det här huset, vilket var lite omgjort. För att jag hade, på den tiden så var det stuprör som var dragna på ett väldigt speciellt sätt som gjorde att jag hade målat den där bilden. Och de var borttagna. Men huset var detsamma. Så att, det är lite kul, faktiskt. Härligt. Då uppskattar, ja, uppskattar de det. Ja, det, då känner man sig, ja, då känner man sig uppskattad. Och likadant, man kommer ihåg vissa. Jag kommer ihåg alla målningar, gör jag. Och då var det en man som körde buss och han stannade utanför det galleriet i Stockholm som ställde ut på då. Och han gick in, han köpte en målning. Han sa, jag har egentligen inte råd och jag har absolut ingen plats. Jag bara måste ha den där målningen. Så det är såna här, och man har följt med alla år, och det är över 20 år sedan. Och han dyker upp på utställningarna ibland, så det är lite kul. Det är man glad.